Vi är inne i jordens genom tiderna största militära stingoperationsbaserade folkbildningsprojekt. Vilket innebär att tanken är att exponera kriminalitet och korruption. När det här folkbildningsprojektet började så trodde vi inte att det ens fanns korruption i Sverige. Inte på den nivån. Det var väldigt få som trodde att vi hade korruption i det här landet. Och absolut inte att du har både polis, rättsväsende och banker som är de kriminella. Vi har till och med Wallenberg som har blivit omnämnd som en kriminell klan. Och sen har man då exponerat det finansiella systemet. Man har exponerat hur riggat det är med elpriset. Hur man handlar på en börs dagen innan. Vi har fått se att krypto inte alls är anonymt. Utan att den amerikanska staten bara kan ta tillbaka krypto. Vi har fått reda på att man har övervakat oss. Man har censurerat oss. Man har censurerat det fria ordet. Vi har varit övervakade. Du har haft alltså ett kriminellt brottssyndikat, Wallenberg, som har kontrollerat det finansiella systemet. Och det sitter ihop med telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Det här är samhällskritiskt, globalt. För att vi ens ska kunna få tillgång till våra pengar så måste deras företag fungera. Om Ericsson slutar fungera så slutar allting fungera. Då har vi inga pengar, då kommer vi aldrig åt våra pengar. 99% av våra pengar i Sverige är digitala. Vilket innebär att om de bestämmer sig för, nej men hörni, vi lägger ner Ericsson. Vi lägger ner skiten. Ja, då hade vi aldrig kommit åt våra ettor och nollor. Vi hade alltså inte kommit åt våra pengar. Så ska vi då godtyckligt lägga hela vårt liv, alla våra besparingar i händerna på ett kriminellt brottssyndikat som bevisligen har mutat och finansierat ISIS i 17 år. Så att jag menar, vad hade hänt med alla triljoners och triljarder, miljoner? Om de bara säger, nej men hörni, vet du att vi lägger ner ABB, kraftförsörjningen. Hur kan det där operera ens utan el? Det kan det inte. Okej, varenda glödlampa i en skola idag går på en IP-adress. Då behöver du telekom. Så om de har både telekom och kraftförsörjning och själva betalningsinfrastrukturen. Och de säger, nej men hörni, vet du, vi lägger ner det här. Då hade alltså inte vi kunnat göra ett skit åt det. Och hur många är inte fästa vid sina pengar? Hur många har inte frågat mig genom åren, hur kan jag rädda mina pengar? Så att vad vi är inne i, det är en exponeringsfas. Det handlar om att det som är samhällskritiskt, det som är samhällsbärande, kan inte kontrolleras av ett kriminellt brottssyndikat som använder det som leverage för att styra och diktera och kontrollera varenda människa, varenda företag och varenda stat på den här jorden. Så jag tror att om man förstår systemet så förstår man hur nära det var att vi skulle förlora vår frihet för alltid. Vi har redan levt i en dold teknokrati. Det vill säga, det finansiella systemet har varit tekniskt. Det har gått på telekom. Det har inte varit brevduv i alla fall. Och jag menar, det lilla cash som vi har använt i det här landet, det är ingenting. Absolut ingenting. Så här, ja men okej, vi stoppar liksom så här mycket i madrassen. Går allting i konkurs så finns ju ändå ingenting att köpa för de pengarna du har i madrassen. Så jag tror man måste inse allvaret i var vi är och hur vi hamnade här. Vi har överlåtit kontrollen till ett kriminellt brottssyndikat som nu exponeras och döms. Man tog kontroll över Ericsson 2019. Då tog man kontroll på limmet som kopplar ihop hela det finansiella systemet. Utan det så har vi inte en etta eller nolla. Och om vi tittar på det jag visade med Space Force. Deras skit. När de skrev att det är de som säkerställer att vi ens får ut pengar ur våra bankomater. Så om det inte vore för Space Force. Att de tog kontroll över Ericsson. De tog kontroll över Wallenberg. De tog kontroll över den svenska staten. Troligtvis redan 2017. Sverige under belägring för att vi har misskött oss mot resten av världen. Och har man inte sett något, har du inte sett alla krigsfartyg som har varit här? Alla saker som har hänt som inte har hänt tidigare? Att sitta nu och säga att det händer ju ingenting, då vet jag inte vilken planet man lever på faktiskt. Då får man nog börja se omkring lite och se vad det är man tittar på. Jag har ju liksom flera hundra videos nu som egentligen lägger ut alla brösmulor som vi har fått de sista åren i det här folkbildningsprojektet.
Jag menar, tänk att få vara med om det här. Det här är historiskt, hörni. Det vi ser är förfallet av det gamla gardet. Det här systemet rivs. Och vi kommer få ett multipolärt samhälle. En multipolär värld med suveräna länder som använder sin egen valuta. Och som får behålla sina egna naturresurser. Och en befolkning som faktiskt får lite del av det som landet gör. Och inte bara måste betala till slukhålet skatt till Sverige och till sina andra länder, utan att vi får någonting tillbaka och att vi kan få en riksbank under folket och vi kan få låna av staten utan ränta, alltså utan vinstmaximering. Helt transparent system som gynnar fler än bara ett fåtal på toppen. Ha det riktigt gott nu allihopa, så hörs vi och syns igen imorgon.